dröm! Kan du berätta lite om gisslansituationen? Vad minns du? Skulle du kunna beskriva hur gärningsmannen såg ut? Nej. Nej. Jag stod rakt ner på golvet. Är den lång eller kort? Jag minns ingenting. Han hade både ölmage och alkisröv. Måste kissa. Wow! Men gud! Polis! Vi har situationen helt under kontroll. Om du vet någonting så måste du säga det till mig. Vad är det som sker här? Jag vet inte. Varför ser du ut så där? Varför har du poliskläder på dig? För att jag är polis. Jag är kanin.